Hij zal regelbal. Ah, ja. Wat eigenlijk dat hij? Wat komt dan? Alles dus. Hoe gaat dat aan de rekening? Niet daar, Sidon! Ik heb het wel, hè?
Det är 2,5 minuter igen cirka. Ja, jag menar. Ja, men jag har hållit i på. Kommer färdigt när jag har på 2 minuter igen. Jo, men eller till. Vi filmar 2,5 minuter i stan. Nå har jag filmat i 5 minuter, men det är ju lite tillägg till tillägg. Vi har vunnet 3 og 1 uke. Og 18 hus. Ja.
klokka 10. Tenk om oss her da.